Hej, jag heter Bernt Holmström och jag är din naturist. I den här föreläsningen ska jag behandla Finlands rättsordning, vem ärver mig och kort om vad det betyder. Tidigare hade vi lika som man ser i amerikanska och engelska filmer. Arvet kunde gå mycket långt från den avlidne. Och det kunde hända att en jurist knackar på dörren och säger att din mosters fasters barnbarn har avlidit och du kommer att ärva 1 miljon. Nå, i verkligheten är det ju inte så här det går till. Sällan är arvena stora och speciellt i Finland har de inte varit så, utan tvärtom ledde det här till att arvet splittrades i många små delar. Vilket betydde att det egentligen inte lönade sig att reda ut arve för att någon fick en liten summa pengar. Utredningskostnaderna blev större än boets värde. 65 gjorde vi den senaste ändringen av våra arvsregler och idag är det en mycket begränsad skara närstående som ärver när någon avlider. Jag ska lite gå igenom det här nu med hjälp av en bild. Om vi tittar på den här finländska arvsordningen som ni kan ladda ner på länken nedanför den här föreläsningen och som ni också har kunnat få genom att ni anslöt er till min postningslista, så kan vi konstatera att om man har barn är det alltid barnen i första hand, eller som det heter, i rakt nedstigande led som ärver en avliden person. Barn, och finns det inte barn så kommer barnbarn om ett barn, avlidet barn finns däremellan. Om man är barnlös men har föräldrarna i livet så är det föräldrarna som ärver. Nummer 3 på den här bilden. Och är föräldrarna borta så går vi åt sidan. Det går till syskon. Och är till syskon avlidet så går det till syskonbarn. Så har du alltså 2 syskon. Varav ett är avlidet, men det avlidna syskonet har barn. Så är det alltså syskonbarn och ett syskon som delar på arvet efter dig. Finns det inga syskon så går vi igen uppåt. Vi går till mor- och farföräldrar. Och finns inte de i livet så går vi till mostrar och morbröder på ena sidan och fastrar och farbröder på andra sidan. Men här kommer det stora saken. Fastrar och mostrars barn skulle vara den avlidens kusiner. Och kusiner är den första gruppen av arvingar som inte ärver. Och finns det inga arvingar som är närmare än de här, och min bild här, någon av i gruppen 1-6, så kommer faktiskt staten in i bilden. Staten alltså ärver, inte någon avlägsen släkting. Men däremot, om man inte har barn eller barnbarn, så har man fulla möjligheter att genom ett testamente välja vem som får ärva. Och då kan man alltså undvika den här situationen att det är staten som kommer in. Eller en faster, ett syskon som man inte vill att ska ärva. Men mer om detta senare i mina föreläsningar. För att man ska ärva så måste man givetvis också leva. Och det här betyder ju att enbart levande personer kan komma i fråga som arvingar. Och om någon är avliden så kommer då istället den personens närmaste arvinge istället.
Så om det finns ett barn som är avlidet kommer barnbarnet. Finns det ett syskon som är avlidet kommer syskonbarnen. Finns det en farmor som är avliden kommer farfar. Och så vidare. Det finns ett undantag och det är när den som ska ärva, den som skulle ärva om den skulle leva, men ännu inte har fötts, men är avlad. Alltså en graviditet pågår. Det finns en baby som växer i magen och som kommer att bli arvinge. Om den babyn, det barnet, föds levande så ärver den sin arvinge som har avlidit under graviditeten. Men då måste alltså det här babyn ha blivit avlad, blivit till, börja växa i magen före det här dödsfallet. Det här leder också till att vid olika olyckor så måste man kunna avgöra vem har dött i vilken ordning. Och det betyder att man har en olycka att fastställa i vilken ordning har personer dött om de är nära släktingar och skulle ärva varandra. Ett missförhållande som också finns är att man tror enligt amerikanska filmer att man kan, när det sker någonting dramatiskt i familjen, utbrista att jag gör dig arvlös och så är det klart med det. Riktigt så enkelt har vi det inte i Finland. Arvlös blir man alltså om man försöker mörda eller mördar den man ska ärva. Man kan alltså inte dra nytta av den typen av brott. Man kan också göras arvlös om man djupt kränker den man ska ärva, förolämpa honom, henne eller för ett osedligt leverne, vilket kan betyda narkotikamissbruk, prostitution, den typen av åtgärder. Då måste den här viljan från den som man ska ärva manifesteras, alltså bestämmas, nedskrivas i ett testamente. Då kan man faktiskt göras arvlös också i Finland. Om man då försöker förstöra eller gömma ett testamente som påverkar din arvsrätt och du blir fast för det, så kommer du också givetvis att förlora det arv du skulle kunna få annars, när du då på ett brottsligt sätt har försökt påverka arvsordningen.